Vi har blomkål. Ja, ja, ja. Vi har broccoli. Ja. Och sen vi har sallad längst ner. Ja. Och sen har vi mitten där, ja, som är tomt. Nu kommer, ja, för där. Och där händer allting. Och där i mitten. Ja. Där. Vi ska vara på min sida. Okay? Jag försöker allt jag kan. Jag försöker allt jag kan. Men säger du blomkål, broccoli och att det är tomt i mitten en gång till, då byter jag lag. Men ni förstår ju, alltså, ni fattar väl att en sallad måste ju ha massa saker, ja, i. Det, jo, det har vi förstått, ja, har vi förstått, ja. Och mitten är ju reserverad för att det ska komma in saker, ja, där. Ja, men ja, det har vi förstått. Vad är det i mitten? Jag gör det då. Ja. Mitten är tom. Ja. Nej! Du byter! Välkommen. Okej. Okay. Nu talar du om! Nu talar du om! Nej, mitten på sallanen! Säg vad det var! Ja, men säg det nu då! Jag hann ju aldrig prata klart! Säg det! För Guds skull! Mitten! Mitten av sallanen! Ja! Ja! Det är den viktigaste punkten! Ja! Ja, men nu får jag... Pamodo, ingen klarar det här längre. La hela... Guds skull, hela svenska folket... Vad är det i mitten? Vad är det i mitten av den förbannade salladen i Västerås?